Här har Per Persson levt i 40 år med sin familj. What's the meaning of Ukshakta? Ukshakta mean please? Långe man, Gullebrand. Gullebrand. Och lille Vickevira. Och lille Vickevira. Han har ett annat namn också. Uma. Ett annat Uma. Ja. Det stavas Uma. Är det Jörgen? Ja. Men Pers sätt att uppfostra sina döttrar har resulterat i upprepade hot. Han sa att han skulle köpa fotogen och hälla över flickorna och sätta fyr på dem. Why did you put us here? No, that's only one week more. And after that you will be out of here. Sweden, a very easy place to live. Papa, this is nice. Why don't we take this one? Men inget blir som de tänkt sig. Yes. Oh my god, it's cold. Sweden, oh. Listen to the nightingale. You hear it? Yes. She's saying, go back home, go back home, go back home. Och åren går. Oh, Maja, you will not be married in 100 years. Oväntade friare dyker upp. Familjen splittras. Men långt borta föds ett nytt hopp. Oh, he's so sweet. Mm. Yes. Lille Pelle. Ja, tja. Lille Pelle, ja. Jag kommer då. Ja.